Hej allesammans. Ni har väl under hela veckan funderat och tänkt på vem vann bilen? Nu ska vi avslöja det. Terve kaikki. Olette varmasti koko viikon miettineet, että kukahan voitti se hieno pösö tai Peugeot. Nyt se kerrotaan. Här bredvid mig står Katarina Haglund. Det var du som vann bilen. Ja. Brukar du spela mycket bingolotto, Katarina? Jag spelar en gång på 95, men att här efter får jag nog börja spela lite mer. Har ni hört, en gång på 95 och här är resultatet. En Peugeot 106, värd 73 000 mark från Mekar. Som ni ser så löns det alltså att spela bingolotto. Du sa att du kommer att spela mera. Ja, jag lovar att jag ska spela mer. Jag hoppas verkligen att du är glad över din vinst och att du ska ha verkligt stor nytta av bilen, och jag ser att du kommer till ha nytta av bilen. Ja, jag är jättenöjd att vi fick en andra bil, och det behövs ju familjen eftersom vi är fyra stycken och, eller som blir i, kommer att vara i familjen då, så att det behövs två bilar. Vad tycker du om den här bilen? Säg nog riktigt rakt på sak. Duger den åt dig? Säkert. Den är jättefin. Ett riktigt jättestort grattis från oss på Bingolotto. Niin Katarina kertoi, että perhe kasvaa, niin kuin näkyy. Ja tämä auto tuli todella hyvään perheeseen ja todella suureen tarpeeseen. Eli oikein paljon onnittelut Katarinalle ja perheelle. Ja upo uusi Peugeot 106 Mekarista tulee nyt uuden omistajan hoitoon. Ännu ett riktigt stort grattis från oss på Bingolotto. Och nu ska Peter från Mekar överräcka nycklarna åt Katarina, och så ska hon väl få prositta bilen. Varsågod Katarina. Och då Katarina prositter bilen, så ska jag berätta att spela bingolotto med oss. Vi kommer att ha många fina priser, ännu flera bilar. Och kanske Katarina behöver flera bilar, man vet aldrig. Så spela bingolotto. Siis pelaamalla bingolottoa voitat. Okej, då kör vi Katarina.